All right. Wow. Hippity hopp, pojkar. Wow. Yeah. Is there anybody in the house? I said, is there anybody in the motherfucking house tonight? Yeah. Everybody say yeah. Whoa, whoa, whoa. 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 Whoa, wee, whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 wee. Whoa, whoa, wee, whoa, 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 wee. Whoa, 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 wee. Whoa, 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 wee. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Nej, det grejer jag inte. Det finns en oerhörd frustration över våran förorts situation. Jag har inte haft det så jävla lätt. Ibland fick jag inte äta mig mätt. Det är en äta eller ätas miljö om man kommer ifrån Danderyd och Lidingö. Dahoud är det på hiphop-slang då, ja. Farsan kommer hem en fredag och sa: mitt företag, det går inte så bra. Vi får sälja en av bilarna vi har. Och vår polska städhjälp kan inte vara kvar. Det är klart som fan, jag kände mig dum när jag gick där och städade mitt eget rum. The room är det på hiphop-slang då. Men det värsta som kan hända, kan ni tänka er, en kväll till middag när jag kommer ner och förväntar helstekt oxfilé. Vad dukas fram på bordet? Vad är det jag får se? Korv i ugn, korv i ugn, korv i ugn. Ja, jag fick korv i ugn, korv i ugn, korv i ugn. Korv i ugn, korv i ugn, korv i ugn. På en fredag fick jag korv i ugn. Det kändes som en pjäs av Kristina Lugn. Da Lugn är det på hiphop-slang då. Hello you good people in the place. Extra love ringar upp i mixen med Henrik Dorsin. Gonna tell you a little story. Hear me now. Henrik in i köka på fredagskvällen tänka. Gå med en bit oxfilén. Vad dyka upp ner på tallriken. Den gamla tarm med malda grisen. Jag säger korv i ugn, korv i ugn. Kom, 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 korv i ugn. Korv i ugn, korv i ugn. Kom, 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 korv i ugn. Senap och ketchup, osten på det ena. Salta och peppar på synd i ugnen. Och skruva upp 200 grader. Vänta en stund, du har korv i ugn. När jag säger korv i ugn, korv i ugn. Kom, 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 korv i ugn. Korv i ugn, korv i ugn. Kom, kom, korv i ugn. Men när jag sitter här på Operakällaren, jag har en fråga, jag måste ställa den. Skulle jag varit den jag är idag, så stark och luttrad om jag haft det bra, och min uppväxt inte varit så tung utan städhjälp och med korv i ugn. Blessed things man. Yrkesverksamma musiker.